Och nu har vi kommit fram till kvällens tredje artist. Ja, det går undan här. Ja. Det är artisten David Ivarsson och han ska sjunga låten Halleluja, skriven av Leonard Cohen med svensk text av Peter Jörg. Så en varm applåd till David. Välkommen! Julen frid, snart nog tar.
Tack.